I graven vilar Karl Sigfrid Josefsson tillsammans med sina båda hustrur Selma och Linnea. Karl Sigfrid föddes 1889 och var när han dog över 101 år gammal. Om honom berättas det att han var vid god hälsa ända till slutet och att han var en god berättare med mycket humor. Till ålderdomshemmet Solbacka, där han bodde mot slutet av sitt liv skänkte han en av de vackra kakelugnar som fanns i hans och hustrun Linneas hem Rosenlund. Hans första hustru Selma dog 1918, bara 28 år gammal i spanska sjukan. Det var en ovanligt svår och dödlig form av influensa som spreds över hela världen i slutet av och strax efter första världskriget. Dess ursprung är okänt och att sjukdomen fick namnet Spanska sjukan berodde alltså inte på att den kom därifrån men landet var inte inblandat i världskriget som ännu pågick och tidningarna var därför inte censurerade vilket gjorde att oroande nyheter spreds fritt. De flesta dödsoffren var unga vuxna, vilka i övrigt var vid god hälsa. I normala influensaepidemier är det istället barn, gamla och personer med försvagat immunförsvar som drabbas hårdast. Mellan 50 och 100 miljoner människor dog i pandemin, vilket gör spanska sjukan till den pandemi som skördat flest liv i mänsklighetens historia på så kort tid. Antalet döda uppskattas motsvara mellan 3 och 6 procent av världsbefolkningen.